Jag kan addera till partiet MoD på grund av att jag vill se en rättvisare värld. Vi lever i en värld där färre och färre människor kontrollerar och äger en stor del av jordens resurser. Även här i Sverige så kan man se att en koncern, Wallenberg-koncernen, äger och kontrollerar en, en tredjedel av Sveriges BNP. Detta är inte demokratiskt och det är inte rättvist. Och detta måste förändras om vi vill ha en rättvisare och mer demokratisk värld. Vi lever också i en värld där övervakningssamhället utökas. Detta hotar vår personliga integritet. Vi lever också i en värld där vi kan se tydligt i kölvattnet av covid-19 pandemin att våra mänskliga rättigheter hotas. Jag är aktivist och filosof och bosatt här i Göteborg. Och Jag håller offentliga föredrag om politisk och ekonomisk historia och det här föredragen ligger upp på min, min Youtube-kanal där man kan se vad jag tycker och tänker. Man kan även gå in på min blogg och läsa om artiklar jag har skrivit om historia där. Tack så länge!